heter Per Jonsson och jag är musiker och lastmaskinsförare och spelar ihop med Hans Karlsson. Och jag är Hans Karlsson, föreläsare, rockstjärna, författare och så vidare, grymt nyfiken och spelar med denna fantastiska människa. Du är grymt välkommen till I soffan med Hasse. Varmt välkomna till I soffan med Hasse. Dagens gäst är Per Jonsson. En mycket speciell människa i mitt liv av flera olika anledningar. Jag kanske ska börja, Per, med att ta med en liten bakgrund kring hur vi, våra liv har flätats ihop. Det är nämligen så att en person som betydde otroligt mycket för mig när jag började spela gitarr, alltså vi är i början på 80-talet nu, Janne Bengtsson. Han får vila i frid. Han gick tyvärr bort i cancer för några år sedan. Fantastisk gitarrist. Betydde jättemycket för mig, lyfte mig och såg saker i mig som jag aldrig upplevt och så vidare. Ni hade ett band som heter Gehenna Hades. Ja. Ni kommer från Frisla utanför Kinna och alla vet att alla i Frisla är galna. På ett underbart vis. Och jag såg upp till er och ni hade affischer och ni var stentuffa och spelade blytung hårdrock. Magiskt bra. Några år senare i mitten på 80-talet så spelade jag ett band som heter BB Brain. Och vi spelade speed metal och vi var grymt bra på att göra snabba progressiva låtar, vi hade ingen sångare. Och vi frågade dig, Per sa, jajamän, jag är med direkt. Du kommer till studion, har aldrig hört låten. Okej, okay, har ni speedat upp banden liksom? Nej, vi spelar så här. Ja, och så fixar du det. Och där börjar vår resa. Sen har vi känt varandra genom åren. Jo. Vi har alltid, när vi träffats, pratat King X och all fantastiskt bra musik. Men 2015 tror jag det är, i mitt kök så kom du upp på en kopp kaffe. Jag hade köpt en ny Flying V, jag hade stämt om den i Drop C. Jag spelade riff och sa, vad tror du om det här? Och där och då började en kreativ, helt galen resa som aldrig tagit slut. Vi började skriva musik ihop. Helt fantastiskt. Och då skapades Lower. Ja. Och vi har släppt ett gäng EP:er. Men kreativitet och vad det betyder för dig. Du är en av de mest kreativa människor jag någonsin har träffat. Det sinar aldrig. Men jag vill skruva tillbaka klockan lite nu. För det hände saker i ditt liv innan det här som har förändrat ditt liv. Ja. Och där kreativiteten har betytt jättemycket. Mm. Vad var det som hände? 2011 så råkade jag ut för en hjärnblödning. Och ja, det var allvarligt. Åkte in på sjukhus och började med min lång resa på 1,5 år kanske tillbaka igen i verkligheten och så där. 2012-13 tror jag det var. Då hände något ytterligare igen, så jag fick vi kom på att jag hade två aneurysmer i huvudet. Okay. Som jag fick göra ytterligare en operation. Okay. Och gå in i hjärnan. Mm. Och åtgärda. Ingen lek, man. Nej. Så att det blev totalt så blev det en sjukskrivning på 5 år. Oj, oj, oj. Hur påverkar den ditt liv? Hur såg vardagen ut då? Upp och ner. Ena dagen solsken, nästa dag ner i botten. Okay. Med min ständiga huvudvärk. Jag får lida av det. Alltid huvudvärk? Ja, alltid, hela tiden. För ibland kommer du så här och säger, hur är läget? Ja, jag har hjärnsmak i munnen, säger du så ont i huvudet. Det blir så här. Ja, men jag har alltid varit sån. Framåt, jag ska bli bra. Jag ska bli så fort det bara går. Ja. Det finns inte i min värld att sitta och tycka synd åt mig själv. Utan jag kör framåt bara. Det gör du. Sen om jag har ont i huvudet eller inte, jag får tackla det där bara så gott jag kan. Den drivkraften är helt sjuk. Ja. Men då vet jag att vi hade en liten diskussion. Du sa, jag vill spela in musik. Hur har du gjort? Vi har ju studion, bla bla bla. Vad för dator ska jag köpa eller så? Och du diskuterade fram och sen pratade du med vår gemensamma underbara vän Niklas. Mm. Som sa att, men du, en iPad och garageband kanske är något. Och där hände någonting. Vad hände då? Du sa det bara, i min värld där. Jag är inte så väldigt tekniskt kunnig vad det gäller datorer och sådär. Eller med det så som du och jag spelar in. Men garageband var ett enkelt program för mig. Och så bara öppnas en ny värld. Bara pang. Så här kan jag spela in alla mina låtar. Och det gick ju 1000 där helt plötsligt. Då hände och med Lower samtidigt. Ja, vi körde lite parallellt där sen då. Men jag vet att du spelade in en liten skiva med typ 23 låtar som du stod ut på nolltid. Och det känns som att det låg massa musik i dig. Och bara, hur mycket som helst. Som en vulkan, det var tvungen att komma ut. Ja.
Och när du då har gjort den här resan, för att vad jag har berättat om jag är fel nu, men jag fattar att du är den första på neuroenheten där som gjorde den resan. För att det var ju frågan var, kommer han överleva? Mm. Om han överlever, vilket skick? Jag tror det är ett hemskt ord, heter det vegetabiliskt skick. Alltså att du, man är oförbar som människa. Det är något sånt. Och de visste inte. Och att du sen var den första hos dem som gick från det skicket med den här allvarliga till att vara 100% arbetsför. Ja. Och jag vet att det var väldigt gripande när du tog farväl av dem där. Ja, utav alla läkare. Vad hände då? Ja, jag kom in i rummet där och så, det var ju överläkare, läkare, psykologer, arbetsterapeuter och du hade ett team runt dig? Jajamän, polikliniska hjärnskadeteamet heter det. Var det bra det teamet? Fruktansvärt bra. Okay. De jobbar bara runt mig för att få mig så bra som möjligt. Ja, fantastisk sjukvård säger jag bara. Fantastiska människor. Men när jag kom in där det sista gången jag skulle träffa dem så sa de, här kommer legenden. Och jag bara... Va? och jag började titta bakåt så här lite. Vem är det de pratar om? Liksom. Alltså, jo, då berättar de detta. Du är först du är i först. Sverige. Eller under deras vingar i alla fall. Som börjar jobba 100%. Och det är min vilja, bara gå framåt. Lite känslosamt kan jag tänka mig. Ja, mycket. Ja. För det är en unik resa ni gjorde ihop. Fruktansvärt. Ja, fantastiskt. Fem år. Ja. Grymt. Ja. Och kreativiteten igen då. Ja. Vi, när vi spelar, jag och du, så har vi ju vissa regler. Så va? Och det är ju så här att vi har ju aldrig haft idétorka. Nej. Det är ett problem, vi hittar gamla låtar hela tiden så. Hela tiden. Vi brukar säga låten först. Vad betyder det för dig? Oerhört mycket. För att ett, att du och jag, vi har samma driv, samma kärlek till att göra det bästa av låten som möjligt. Vi har inga egon överhuvudtaget. Nej. Du och jag, utan vi... Nej. Är det någonting som jag tycker, ja, då testar vi det. Tycker du något annorlunda, så testar vi det. Och så går vi gemensamt framåt. Och det är inte viktigt, så. Är det din eller min idé, utan vad är bäst för låten? Ja, för det är vårt uppdrag. Ja. Och vi har ju sagt genom åren, när man tänker efter, så har vi ju lite definierat det för oss själva. Vi vill göra musik som vi själva hade köpt. Mm. Ja. Vi ska tycka att det är så bra. Jajamän. Och jag kan älska att... Ta detta rätt nu, vi kan ringa varandra och bara ösa beröm över varandra och säga, fy vilken bra låt. Fy vad bra detta. Utan att säga att vi är bättre än någon annan. Det är inte det handlar om. Men att kunna säga, det här var bra gjort. För det är vad vi tycker. Ja. Vi, du och jag, vi tycker så här. Precis. Sen om andra tycker det är bra, så är det bara en bonus. Ja, precis. Men kreativiteten igen då. Alltså, vad händer i dig? Du berättar, för dig så här... Jag skickade ett riff till dig då efter vi hade snackat mitt kök. Och du sa, stanna där och vi lägger en bridge där. Och jag märkte att, oj, nu börjar vi skriva musik. Och så vi gick in i min lilla studio då. Och så började vi greja. Och sen så skickade jag det här kompet till dig. Och så tänkte jag, det kanske blir något någon gång. Sen tog det 2-3 timmar. Så kom ett mejl tillbaka med körar, melodier. Och jag bara kände, vem är det här? Vad är det som händer? Och jag... Där blev vi ju kreativa tvillingsjälar. Ja. Men berätta vad som händer i dig. Ja, det är bara kokar, vet du. Har vi gäster här exempelvis och du skickar ett riff till mig, så väljer jag att de går härifrån. För att då har jag 1000 saker i huvudet. Jag måste ut i boa och sätta mig. Och liksom, för jag har idéerna sprutar så här bara för mig. För det är en grej som du berättar för mig som är helt underbar. Som visar vilken... För jag pratar, när jag pratar om kreativitet så säger en del att... Och kreativitet är... Som en gulligt litet intresse. För mig så pratar jag om det kreativa monstret som fullständigt tar över våra liv. Och det kan vara lite plågsamt ibland. Alltså när det brinner som du ser ut. Ja. Jag vet att jag skickar en låt till Per. Vi höll på, jag tror det är Holy Water på andra EP:n. Ja. Det är det va? Ja. Ja. Jag skickar riffet och känner, men det här var gott, så tungt så. Och då var du och familjen i Sälen. Vad hände då? Då fick jag det här riffet till mig här då. Och... Det börjar ju direkt där, i Sälen. Jag la ner och åka skidor, satte mig i bilen, åkte upp till toppen, uppe så långt man kunde komma, på en parkering där och sitter och lägger sång. I paddan, så här. Med lurar. Och det kommer familjer, går förbi och bara tar sina barn så här. Bara, för liksom. Du sjunger inte så. Jag sitter och bara gapar i bilen där. Så att, det är underbart. Jag var tvungen att få det ur mig, vet du. Precis. Ja. Och det här är ju så fascinerande att någonting kan ta över våran varelse så totalt. Men det är härligt. Ja, det är härligt. Ja. För att vi får ett utlopp. Ja. Men jag tror det är många som sitter i sina grävmaskiner eller jobbar på akuten eller på kontor eller whatever.
som inte riktigt vågar släppa fram det kreativa monstret. Tyvärr. Ja, jag tror, vi ser många musiker, jag och du, som ja. Och det skulle jag vilja göra. Och då är vi så här, vad hindrar dig? Nej, ingenting. Nej. Ja. För i dagens teknik är ju ändå så, jag har sagt innan, att i min mobiltelefon så har jag har GarageBand och jag har flera andra program där jag har fler kanaler att spela in på än vad Beatles hade när de spelade in Sgt. Pepper. Helt tekniken är helt galen. Ja. Att du sitter i en padda och sjunger in och gör dina körar och lägger så mycket stämmer, och sen kommer, så kör vi i min studio och så går du igenom stämmorna och vi lägger upp. Det är ju helt fantastiskt. Men vi avslutar med ett litet tips. Vi kan ju prata om detta i tusen år. Men om vi säger nu ett band som har lite soppatorsk, man har inga idéer, så vad tycker du man skulle göra? För du brukar liksom ta lite udda vägar. Du lyssnar på olika typer av musik. Det är jag noga med. Att inte fastna i en genre. Jag älskar all musik som... Och det var lite annorlunda på den frysla tiden där. Ja, precis. Ibland var mina kompisar då, det var bara hårdrock. Jag skulle inte lyssna på någonting annat överhuvudtaget. Bara jag älskar Eurythmics och jag gillar allt Van Halen och jag gillar all musik. Och det bra melodin, den bra musiken för liksom, eller sådär då. Men jag vill vara bred och lyssna på all musik. Vilket också gjort att du fått ett slags inre skafferi med infallsvinklar. Ja, jag tror det. För det märker jag i våra låtar när vi jobbar att det är ju inga hårdrocksidéer alltid. Någonstans så gör vi någon slags pop i grund och botten som vi bygger på med nedstämda gitarrer och stämmer och så vidare. Så att lyssna på mycket musik, det är ett bra tips. Ja. Och få nya infallsvinklar. Absolut. Och sen är väl också så här, det du har gjort som är... Jag hade ju en gäst här i programmet, en underbar vän som heter Gunnel Ryner. Hon är ju föreläsare och pratar om att slänga problemglasögonen. Inte bara se problemen utan tänka lösning framåt. Mm. Och skapa en miljö. För det är det du har gjort. Du har skapat en miljö där dina idéer inte kokar in i huvudet utan de får ett utlopp. Ja. Du tittar igenom, vad behöver jag? Jag behöver en padda. Du köpte någon liten sån laddstation, någon mick och så vidare. Och sen ute i boa sitter du och ropar och grannarna sitter och gapflabbar. Ja, det gör de. För ibland vet jag att när jag vaknar morgonen, då har du gått ut i boa innan du åker till jobbet. Jajamän, ja. För att få ut en idé och som du mejlar till mig. 05.30 sätter jag och lägger köer där ute. Ja. Det är underbart. Nej, men så det är det. Att massa infallsvinklar och sen skapa en miljö där jag kan få det här ur mig då. För en del människor vill spela i ett band och grejen är att man repar och spelar ihop. Vår idé är att vi älskar att göra låtar. Och låtar som vi själva har köpt. Och har samma driv framåt med musiken. Ja, verkligen. Det ska jag hylla dig för där faktiskt. För att, ja, men du och jag, vi tänker ju likadant. Jag har aldrig spelat med någon innan som har tänkt samma. Som jag. Samma, framåt. För vi båda har spelat med underbara musiker. Ja, och det är inget fel på dem. Nej. Det är människor som vi båda älskar. Men just på den här frekvensen vi har att, och samtidigt så tycker jag att vi har blivit lite coolare på innan vi släpper saker. Vi jobbar igenom det mer och så vidare. Men vi lär ju oss också på det. Ja, det är klart. Och bara det att vi har lärt oss mixa det själva. Och sen har vi bra folk omkring oss som ger oss tips och hjälper oss och så vidare. Ja, vi kan prata om detta i tusen år. Detta var ett litet program om kreativitet och vad vi kan göra. Och vad han har betytt i ditt liv, i din fantastiska resa från att skakat hand med döden rätt rejält till idag att leva som en arbetsför närvarande människa som får utlopp för detta. Mm. Det är fantastiskt. Och jag kan inte prata om detta utan att börja lipa vad det har betytt för mig. Det är grymt. Detta var ett avsnitt av I soffan med Hasse. Tack Per. Jag lägger lite i kommentarerna här lite länkar till musik och så vidare. Jag hoppas vi ses igen. Stort tack. Och välkomna igen och titta på I soffan med Hasse. Ha det bra.